Nu ska jag visa ett hus jag har byggt. Ursäkta mig för laggar nu, men jag vet inte om det var det med datorn nu. Vi kan faktiskt göra så här, titta här på inställningarna. Så se. Pyttelite så. Ja, vi har sån här dummy. Så man kan inte få något jättemycket högt på. Där ska man få extra grejer. Här finns det ju ingenting. Men ställer vi den där, trycker där, får vi ut skyddar. Lika med guldharnes får vi också så. Kanske ni vet om det som är speciellt på Minecraft kan ju det där. Så får vi en fin kamin. Kan vi sova. Förresten, det här är 90 GQs. 90 GQs textpacket jag har använt mig av. Och detta fina stora huset. Jag är jättenöjd med den. Det är ut som ett balkhus. Som här är balkarna. Vad stengrejerna är balkarna. Ja, det var det jag visade. Mitt fina balkhus av en stad. Gigantiskt. Min första fina stora hus. Som jag är jättenöjd med.